Idag är ingen vanlig dag, för idag ska vi reagera på Majsans födelsedag. Idag ska vi reagera på Majsan blir firad på sin födelsedag. Och förlåt för att jag inte ens har sagt hej och välkomna till en hejny video. Men jag tycker att vi hoppar rakt in i Majsan blir firad på sin födelsedag. Nice. Majsan 1.3. Idag är det Majsans födelsedag och hon ligger och sover här. Hon sover inte. Fortfarande. Så jag ska väcka henne med en sång. En liten fråga, vad är det för träckning där bak? Vad är det för en dag? Är det en vanlig dag? Nej, det är ingen. Jag sjungde exakt samma låt som de gjorde. Det är ingen vanlig dag. För idag ska vi ligera på Majsans födelsedag. Är det idag? För nu är Majsans födelsedag. Hurra! Hörde ni? Idag är det Majsans födelsedag. Jag sa ju det. Hurra, hurra. Hej! Filmar du? Ja, jag filmar. Ja, vi filmar. Ja. Så. Jag filmar också. God morgon, lilla grej. Oj, vad mycket gossedjur du har här. Nej, men har du, oj, här har du flera. Men var det din snuttis då? Jag har bytt den. Jaha, mot vad då? Nej, det är snuttis. Min kanin. Hon är inte snuttis. Jaha, är den här? Ja. Ska du berätta vem du har fått den av? Jag har fått den av tjejerna här i Lortorp. Aj. Tjejerna i Lortorp. Just det. Och så, vart är Lortorp? Vet jag att du hade hittat på ett fint namn till den? Ja, den heter Brunte. Vem är Brunte? Ja, och jag tycker ju att det är ett hästnamn. Nej, du är dum. Nej, jag är inte. Du är dummare. Majsans födelsedag. Jag tycker att det är ett hästnamn. Tyckte jag då? Nu är det Brunte och Kissi. Ja. Hörru du, ska vi ta flytta på dem lite? En liten stund. Vet du, jag har haft morgonar. Oj, den här har verkligen gått illa åt, hörru du. Ja. Men vad har hänt med fjädrarna? Har du? Nej, hon har drömt morgonar. Även fast den har gått hon är en dammsugare. Det var morgonar som satt där. Så jag tog bort de fjädrarna. Ja, men Majsan, det är inte så det går till när man rensar en drömfångare. Hur gör man då? Då får man, när det är fullmåne, så får man ta ner den och så får man skaka den 3 gånger. Och sen så ska man... Alltså, vad är det där för hitta på? Det ska vara hänga där. Andas ut och in 3 gånger genom det här nätet. Och sen sätter man upp den igen, då är den ren. Då får du göra det. Ja, jag får nog laga den också. Men, vad? Det är min födelsedag! Ja. Vad får jag för paket? Ja, just det. Kom du ihåg, Majsan, att vi hade ju skänkt bort ditt paket till Rädda Barnen? Ja. Får jag inget? Jo, vet du vad du ska få? Vadå? Du ska få en tårta. Kolla här. Har ni sett? En tårta med 4 ljus. Ja, den är jättegod ut. Nej. Men jag fyller 3. Nej, Majsan. Efter 3 så blir det 4. Nej, jag fyller inte år. Vad menar du nu? Det är min födelsedag, men jag fyller inte år. Ja, jag fattar ingenting. Nu måste du förklara mig, Sonja. Alltså, hon menar att det är hennes födelsedag, men hon blir inte äldre. Förstår inte. Jo, i osynliga världen. Mm. Där är man alltid lika gammal. Även om man har födelsedag så fyller man inte år och blir mera år. Jag är 3 alltid. Ja, visste ni om att det var så? Det visste jag. Men Majsan, det hade ingen aning om. Jag då får vi också. Vi tar bort ett ljus då, nej, så när vi sätter oss och käkar tårta. Lämna like. Och tänder ljusen, det gör vi inte här i sängen. Varför då? Det är brandfara. Det gör vi vid bordet istället när vi har klivit upp. Då kliver vi upp nu!
Ja, okej. Okay. Ska vi vinka till barnen först? Men det är ju lite taskigt att de säljer ett paket och köper inget annat. Då? Nej, jag vill sjunga! Ja, det är såklart. Vad vill du sjunga idag då? Vad är det för en dag? Nej. Jag kommer inte ihåg. Jo, men det var nog rätt. Vad är det för en dag? Är det en vanlig dag? Nej, för det är Hektors födelsedag. Nej, det är ingen vanlig dag. För det är Majsans födelsedag. Hurra, hurra, hurra. Och nu vill jag att ni ska säga hurra till mig. Jag fällde år för 3 dagar sedan. Du får gå närmare och höra. De hurra. Sa hurra. Mm. Hipp, hipp, hurra, hurra, hurra. Hurra! Hurra! Okej, då vinkar vi och säger hej då. Hej då! Okej, vi fortsätter. Och vi ska titta på en sista video. Och det är här. Vänta, vi ska se vad den heter. Majsan katt är gammal och sjuk. Majsan. Majsan. Filmar du också? Skrattar du eller gråter du? Nej, Majsan gråter. Majsan är ledsen idag. Vet ni, jag har berättat för Majsan att vi behöver hjälpa vår gamla katt som är 17 år att komma till katthimlen. Nej, jag vill inte dö! Det är bra skrik. Så, Majsan, tar det lite lugnt. Alltså, är det fake katter eller är det riktiga katter? Så här är det, Majsan. Vi behöver se till att katten får det bra nu när hon börjar bli så gammal. Hur gammal är hon då? Ja, hon är ju 17. Men... Alltså, 17? Är inte det så här gammalt för att vara hund? I år. Men hon blir 88 kattår. Vad är det för skit? 88 kattår. Hur långt är ett kattår? Är det typ en månad? Hur kan det bli så? Jo, man brukar räkna om ibland och hundår och kattår och människoår för att kunna jämföra och förstå hur gammal hon faktiskt är. Är hon 88? Ja, hon är 88 år kan man säga. Och hennes kropp börjar ge upp och hon, jag ser på henne att hon mår inte bra. Även om jag vill se. Katter är experter på att skyla och gömma sina, om de har ont och hur de mår och sådär. Hur vet du det? Jag har läst på lite faktiskt. Jaha, var då? Ja, jag har varit inne på nätet och läst hur en katt beter sig som inte mår bra. Hur katter beter sig som att de inte mår bra. Alltså alla är ju olika kan man ju säga. Ju så... Alltså alla katter är ju inte som andra katter kan man ju säga. Att en katt som är exakt på pricken. En hel lika prick i sommarlov. Är prick likadant. Att hon är väldigt gammal och... Jag vet att hon lider lite grann också. Och det ska man inte behöva göra. Okej, men hörni. Jag måste lämna en like på den här videon. Och det är exakt det jag skulle vilja ni gör med mig. Och även gå in och prenumerera på mig. Och trycka på alla notiser. Så nu kan ni inte göra det. Men hörni, det var allt för den här videon. Vi ses i nästa.